Hörrni, nu är det mat. Kom direkt. Din pappa tror att han kan bestämma över mig. Din mamma tror att hon bestämmer över mig. Men hon är inte min mamma. Den enda som bestämmer över mig är min pappa. Du har väl ingen pappa? Är du dum eller? Han är skogshuggare i Kanada. Han hugger så stora träd som inte ens finns här. Kolla. Ha. De tror att de kan bestämma över oss. Som om vi var småbarn. Vi är faktiskt 12 år. Vill du att min mamma och din pappa ska vara ihop? Nej. Vad vill du då? Att det ska vara som förut. Vad vill du? Jag vill också att det ska vara som förut. Är ni döva? Kom direkt nu, sa jag. Kom! Otroligt goda pannkakor. Tack. Du alls. Mm. Va? Jag hör inte. Enormt goda. Enormt alltså. Vad fan håller ni på med? Hon blir ju ledsen. Hon har stått och lagat det här till er. Det är väl goda pannkakor för fan. Är det inte det? Vad är det för fel? Va? Alltså, gör du så här hemma? Alice, gör du så här mot mamma? Nej. Nej? Men hon är inte min mamma. Alltså, nu är ni för... Alltså, tro inte. Alltså, tro inte för fan. Vad är det du säger? Jag fattar inte. Inte jag heller. Det går ifrån bara så där, då ger du upp. Då vinner ju ungarna. Men menar du att vi ska besegra dem? Ska vi besegra våra egna barn? Ska vi vinna för dem? Nej, men herregud, som en jävla boxningsmatch eller vadå? För fan inte det jag menar. Jag bara säger att vi måste ge dem tid. Det har du ju själv sagt. Tid och tålamod. Är det någon som har tålamod här? Fan jag alltså. Men hur mycket skit ska jag ta från din dotter? Ja, det är bara Alice som... Nej, det är Patrik, problem med Patrik också. Men det är annorlunda med Alice. Fan, hon är ju så jävla laddad med skit, Johan. Från din jävla exfru. Jag får ju inte en chans. Ser du inte hon studerar? Hon ser det varenda rörelse jag gör. Du har sett när jag stekt pannkakor. Du är lite känslig nu, va? Nej, det är jag inte. Du är blind, Johan. Hon hatar mig. Jo, det gör hon. Du kan väl jag säga samma sak om Patrik i sådana fall. Han kämpar som fan här, ska jag bara säga. Inte ett gott ord om min son. Nej, men du ska få bräcka ur all möjlig jävla skit om min dotter. Fan, ta dig själv med ditt jävla missnöje. Far åt helvete. Åk hem till din fru, du. Du är fortfarande gift med henne. Gör det. Då kommer du få så lugn och ro. Det kommer inte bli några som helst problem. Du, åk hem till henne då, för fan. Stick ut i skogen då, för fan, som alla andra. Stick ut!
Sitter du alldeles ensam? Jag orkar inte mer. Hur du inte orkar? Pannkaka. Du behöver inte äta mer pannkaka. Jag är trött och vill vila. Mm. Men gå och gör det. Så gott. Ska hitta på något roligt imorgon. Mm. Kanske ska snacka lite själva du och jag. Så gott nu. Kan du sova hos mig? Nej, jag sover där inne. Snälla. Nej. Kommer samlas som en stock. Blir jag arg, då blir jag så arg. Men mycket godis blir det. Då blir jag glad, då blir jag glad också. Jag vill bara säga att jag tycker du är en sån fin tjej. Jag ska berätta en hemlighet för dig. Som inte ens Johan vet om än. Det var att innan jag fick Patrik så väntade jag ett annat barn. En flicka. Och första gången jag kände henne sparka in i min mage så visste jag direkt att det var en liten Alice. Jag vet inte var jag fick det ifrån, men jag bara visste det. Hon ska heta Alice. Men sen när jag skulle föda henne så blev det något fel, så hon dog. Jag vet fortfarande inte varför. Men så träffade jag en sån underbar man och så har han en flicka som heter just Alice. Visst är det konstigt? Den där skogshuggen. Var han pappa till henne också? Oh. Patrik. Ljuger Patrik? Aldrig. Bara det att det som är sanning för Patrik kanske inte alltid är sanning för alla andra. Hans pappa och jag, vi hade ett rockband som hette Wood Machine. Det var skogsmaskin på svenska. Jag vet inte, vi hette så konstiga saker på den tiden. Men hans pappa vill inte erkänna att Patrik är hans son. Han vill inte ens prata med honom. Patrik drömmer om honom hela tiden.